Nu jävlar kör vi! Nej. Jag ska se på svängen här. Åh jävlar vilken sväng! Ah! Ah! Heja! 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 Sickness! Åh jävlar! Och jävlar, nu åker vi. Vi kör ett race till, för i helvete. Haha, jävlas! Jävlar kör vi! Åh jävlar! Åh jävlar, han tar svängen där. Åh jävlar i helvete vad snurrar. Titta. Titta, nu ska vi se på sig fan här. Och slänga i backen. Jajamän. Och bara dra rakt på. Jävlar och studsa fram. Oj jävlar. Oj oj oj. Och titta. Oj jävlar. Oj jävlar vad han kör. Oj jävlar. Oj jävlar. Oj jävlar han kör. Åh titta. Oj oj oj. Rakt igenom gräset. Plöjer skiten. Rakt igenom. Haha. Åh jävlar. Tjock Andreas åker gräsklipparen. Åh jävlar vad du kör. Åh hej.